Hej och välkomna till Sundhult! I den här filmen så tänkte vi att ni skulle få hänga med när vi bygger tak i den nya äggmobilen. Vi har gjort takstolen enkel. 45x70 reglar som vi fäster ihop med en hålplatta och har ungefär 20 graders lutning. Nu är det dags att sätta upp takstolarna och få fästa in dem med rätt centrumavstånd. Så har vi gjort en sån här passbit eller mall som stämmer överens med centrumavståndet så jag hela tiden kan flytta. Jag drar ett streck där och där kommer vi att sätta upp en sån här 45x45 på det här sättet. Skruva fast i denna och sen så skruvar vi takstolen i åt andra hållet där. Och det gör att det blir ganska lätt att lägga upp takstolen, stöta den emot den här sidan så blir det rätt, inte så trixigt att hålla på med massa millimeter på det sättet. Så jag tar en tving och sätter fast den här. Så jag kör ut där på linjen som jag har ritat med vinkelhake. Så, det blir kanoners. En ordentlig skruv till så det håller. Inte taket kan lyfta när det blåser ordentligt. Och själva takstolen då, den har inte på alla ställen, eller den har inga tvärgående långt ner där som hönorna kan hoppa upp och sätta sig på då. Men det stämmer bra med den här centrumbalken med sittpinne i mitten. Det hamnar där en takstol är. Och sen så har vi ju sidorna också. Och sen är takstolarna nära stolparna på de övriga ställena. Så det ska nog bli jättebra. Gå och hämta takstolen. Och var det dags att få upp en takstol på plats här. Så har vi satt en markering där som ska passa i längsled. Så där. Ska vi se så vi hamnar någorlunda rätt med den där markeringen. Där är det bra. På denna sidan så tänker jag att jag sätter en tving så länge. Hamnar den lite snett. Så där var mycket bättre. Ska lite däråt om vi ska centrera den. Kanske blir lite mycket det. Så, och då ska vi fästa takstolen i de här klossarna vi har gjort nu. Nu när vi ska fästa takstolen i den här klossen så börjar jag med att förborra här någonstans. Och så får vi fixa skruv och skruvdragare. Var inte den bästa arbetsställningen. Sådär, nu sitter den fast på denna sidan. Ska jag göra samma sak på andra sidan.
Så där, då är takstolen fast. Nu har vi ägnat kvällen åt att skruva fast bärläkten på taket. För att göra det enkelt för oss så har vi använt mellanlägg. Så vi har börjat med att skruva fast läkten längst ner. Och sen har vi lagt mellanlägg och lagt nästa läkt på. Så man inte behöver hålla på och mäta ut varenda läkt. Sen räcker ju inte läkten hela vägen. Så då har vi tagit delningen rakt över en takstol. Och sen har vi lagt dem varannan så att vi inte får delningen på samma takstol. Läkten hjälper ju till att hålla ihop konstruktionen och stadga upp takstolen. Dimensionen vi har på läkten är 45 gånger 35. Och ska ni få hänga med här och se hur långt vi har kommit. Vi har väl och går in genom dörren som inte finns. Här kommer vi då till utrymmet där värprederna ska sitta. Och här har vi fått upp ett putsnät som avgränsning. Och sen har vi då en dörr in till sittpinnarna. Och den dörren kommer ju alltså stå öppen mestadels. Men om när vi plockar äggen så kan vi stänga om oss. Annars kan hönorna gå in här till sittpinnarna. Sen har vi ju då fått all bärläkt i ordning på taket. Och även har vi ju då läkt för plåten på väggarna. Sen har vi försökt att tänka på vad vi behöver i mobilen för övrigt. Här är det då tänkt att det ska sitta ett skåp med styrningen för solcellerna. Och där ser ni, där ligger taket och väntar på att få komma upp. Det är ju lite olika delning på olika takplåt. Delningen vi har här är 35 cm. Plåten som vi ska använda har vi köpt från Lindab. Men det har varit lite struligt, för plåten som vi först hade tänkt att använda var restnoterad. Nej, det var produktionsstopp på den plåten. Och sen när vi hade bestämt oss för den andra plåten, och så var det sagt vilken dag den skulle komma, och vi åkte ner till Halmstad för att hämta den. Och då hade lastbilen fått problem, så den hade inte kommit till Halmstad. Så det vi fick åka ner en dag efter. Och då var två av plåtarna, de som vi ska ha till dörrarna, då var de restnoterade. Så de ska komma i morgon. Som kompensation fick vi dem gratis. Och de kommer och kör hem dem imorgon. Plåten som vi har valt att använda oss av på taket är en plåt som ser ut som tegelpannor. Vi tycker det är trevligt om äggmobilen smälter in i miljön här på landet. Så därför så är det ett rött hus med tegel och vita knutar. Och den här plåten skiljer inte mycket i pris mot annan korrigerad plåt. Och då tycker vi att det är värt det. När man sätter upp takplåten så är det väldigt viktigt att man håller riktningen. För det är lätt hänt att det drar iväg, och felet blir värre och värre ju fler plåtar man lägger på. Och då har vi använt oss av metoden att vi sätter ett snöre längst ner jäms med takfoten. Och sen kan vi då sätta takplåtarna ut med snöret eller en liten bit ifrån, lika mycket ifrån på alla plåtar. Och skulle det dra iväg lite åt ena hållet så kan man justera nästa plåt. Thank you.
Vi använder oss av farmarskruv och den är ju självborrande. Men det är väldigt lätt hänt att det slinter precis när man ska börja borra. Vi använder oss av en körnare så att det blir en liten nedsänkning där skruven ska vara. Och då får vi skruven precis där vi har tänkt oss. Takplåtarna går bra att skruva från sidan. Man räcker in över plåten. Men när man ska sätta nockplåten, då är det lite värre. Då får man klättra upp över nocken och skruva fast den. Det gör ju vissa förenklingar på det här huset jämfört med om du skulle ha byggt ett vanligt hus. Och det är bland annat att vi inte har några vindskiveplåtar. Utan istället har vi då valt en takplåt som stämmer överens med längden på huset. Så att man inte behöver nibbla kanten. Det blir ju både snyggare och bättre att man inte behöver måla den kanten då. Längden på äggmobilen är ungefär 6,3 meter och plåtarna går ut 15 cm något sånt på vardera sida. I nästa film så får ni se hur vi sätter plåtarna på väggarna. Och tills dess så säger vi hej hej från Sundhult.